Ja. Margit Berg sjunger Norges bidrag till Eurovision som sagt i maj kom fjärde plats. Bra placering. Finns ju om alla låten. Så pratar nedskräpning på återstående i Jönköping. Generellt kan vi också prata om nedskräpning var den befinner sig. Så gör man väl skyldig till ett lagbrott när man skräpar ner. Eller hur är det egentligen, radiopolitiker Ivar Eriksson? Hur ser lagen ut? Ja,